Varmt välkomna tillbaka ska ni vara. Jag heter Kajsa Söderberg och kommer att vara er moderator under resten av kvällen. Vi har ju faktiskt 5 väldigt mycket spännande bolag kvar som ska presentera. Och som ni vet så går det jättebra att skicka in era frågor i livechatten eller smsa in dem på telefonnumret som ni ser i skärmen. Jag ska inte stjäla för mycket av er tid utan jag ska presentera första bolaget AdLife och Fredrik Dahlborg. Varsågod! Jag ska dra en liten presentation om vårt bolag och ta gärna frågor sen också. Ja, AdLife. Vi förbättrar människors liv genom att vara en ledande och värdeskapande aktör inom life science. Det här är vår vision och det är något som är väldigt motiverande för mig och för alla i vårt team. Att verkligen aktivt vara med i vården och i forskningen för att förbättra människors liv helt enkelt. Om man tittar lite grann på bolaget i stort så har vi 2 huvuddelar egentligen. Medtech eller medicinteknik och labtech, laboratorieteknik. Och inom de här områdena så säljer vi till sjukvården och till homecare eller hemvård. En stor andel av vår diagnostikverksamhet riktar sig också mot akademisk forskning och en annan stor andel mot läkemedelsutveckling. Så vi har en balanserad portfölj mellan medicinteknik och laboratorieteknik. Vi är i huvudsak ett distribuerande bolag. Vi säljer produkter som andra har tillverkat, men vi har också cirka 20% egna produkter som vi utvecklar och säljer och tillverkar. Viktigt här är att förstå att vi har en kombination av produkter, rådgivning, service och utbildning. Och tillsammans ger det här ett väldigt stort värde för våra kunder. En viktig komponent av vårt bolag och våra strategi och affärsmodell är det decentraliserade affärsmannaskapet. Vi vill att våra bolag som tillhör gruppen ska i hög grad vara självständiga och snabbt kunna agera på marknadens och kundernas behov. Så med det kan vi kombinera och drilla företagets flexibilitet, ofta starka personligheter och entreprenöriell anda och effektivitet med det som vi kan bidra med som ett bolag i termer av resurser, nätverk och långsiktighet. Så en hög grad av decentralisering och frihet under ansvar ute i bolagen. Samtidigt måste vi naturligtvis se till att vi alla arbetar i samma riktning och till hjälp har vi då ett antal tydliga mål. Vi har en tydlig ambition att 15% ska vi växa vinsten med varje år, vilket leder till en fördubblad vinst över en 5-årsperiod. Och vi mäter också lönsamheten i relation till rörelsekapitalet, vilket är en viktig parameter som också leder till ett högt kassaflöde som vi kan återinvestera i verksamheten. För oss är det väldigt viktigt att ha en stark kultur. Och det är någonting som vi introducerar direkt till nya bolagen i portföljen och hela tiden utbildar och följer upp på. Det handlar om enkelhet, engagemang, ansvarstagande och nytänkande. Och det här genomsyrar i allt vi gör och vi utbildar och coachar våra bolag enligt det här. Så någonting som verkligen genomsyrar hela bolaget. Det är en lång historia som vi kan titta tillbaka på. Redan i början av 1900-talet så har vi våra rötter i bolaget Bergman och Beving. Och vi är väldigt stolta över att redan 1941 så signerade vi vårt första distributionsavtal med Radiometer, ett bolag som vi fortfarande säljer idag och är en väldigt, väldigt nära partner till oss. Över tid så etablerades fler och fler bolag inom life science och det blev till slut en egen verksamhet inom Altech. Och ett stort förvärv gjordes 2015 då Mediplast förvärvades. Och 2016 så knoppades vi av och blev ett eget bolag på Stockholmsbörsen. Sen fortsatte förvärvsresan och 2018 gjordes ett stort förvärv för labtech-affärsområdet ute i Europa. Och med det så lämnade vi vår tidigare ganska begränsade skandinaviska bas och blev ett europeiskt bolag inom labtech-affärsområdet. Sen fortsatte vi med den här steget ut i Europa för medtech-affärsområdet under 2021 och 2022. Och under 2022 flyttade vi också över till storbolagslistan på Stockholmsbörsen. Om man tittar lite grann på vår produktportfölj så är det svårt att få en snabb överblick. Det är tusentals olika produkter vi säljer och distribuerar över hela Europa.
Men man kan prata lite grann om några huvudgrupper. Det är ofta väldigt avancerade instrument inom laboratorieteknik och medicinteknik. Och som vi kompletterar med en bred portfölj av engångsprodukter. Så allt från stora, väldigt dyra och avancerade maskiner till enklare produkter som används dagligen i sjukvården. Så, hur jobbar vi då med våra produkter? Ja, vi har en förmåga att hantera produkter från tidig lansering och igenom hela produktlivscykeln. Vi känner våra kunder väldigt väl. Vi kan därmed tidigt identifiera de kundbehov som finns och som hela tiden utvecklas. Och vi kan välja ut de relevanta produkterna som våra kunder behöver. Vi har en väldigt stark kommersiell organisation så vi kan också utbilda och marknadsföra de här nya produkterna. Och vi har en snabb rörlighet som också kommer från vår entreprenöriella anda och vår decentraliserade organisation. Så på så vis har vi visat många gånger att vi är väldigt duktiga på att ta in nya produkter och lansera nya produkter. Och med det få en stark tillväxt, ofta till hög marginal. Vi är också bra på att hantera produkter som är senare i produktlivscykeln. Att hålla liv i dem under en längre tid. Och det gör vi genom att vara effektiva i vår organisation. Vi ger en stark service och support. Vi har en bredd i vår produktportfölj som gör oss väldigt relevanta och viktiga för våra kunder. Och i det här segmentet har vi också stora möjligheter att ta in egna produkter efter egen design och tillverkning. Så vi är effektiva genom hela produktlivscykeln. Någonting som vi inte har pratat så jättemycket om och som är relativt nytt inom AddLife, det är lösningar för hemvård. Vi har ett väldigt komplett sortiment i det här området. Och det är väldigt viktigt för att hjälpa människor att kunna bo hemma längre och kunna bo hemma med en hög livskvalitet och minska behovet av sjukhusvård. Det är något som är viktigt för individen och för samhället. Det finns många typer av produkter i det här området. Det kan vara hårdvara för att bygga om ett badrum eller att bygga om ett kök för att bättre fungera för personer med olika speciella behov. Och de typerna av produkter tillverkar vi och marknadsför. Sen är det elektronik i termer av larmsystem och sensorer som hjälper att skapa trygghet hos äldre personer som vill fortsätta gå hemma. Och utöver det även digitala tjänster och lösningar. Och det kan vara lösningar för att koppla ihop alla de här systemen i hemmet. Men det kan också vara vad som kallas egen monitorering. Det vill säga kroniska sjukdomar som man kontinuerligt måste monitorera och följa upp. Och då har vi digitala tjänster för att göra det så man slipper åka till läkarbesök hela tiden. Så att, här skulle jag säga att här är vi väldigt unika. Vi har en portfölj med allt från produkt till elektronik till digitala lösningar. Som gör att man kan faktiskt uppfylla det här behovet av att kunna bo hemma längre. En enstaka produkt hjälper inte, de måste ha hela lösningen. Och det har vi. Så där står vi ganska unika faktiskt. En liten översikt över de förvärv som har gjorts under senaste tiden. Förvärv är ju en viktig komponent av vår tillväxtstrategi. Vi brukar växa med kanske 7-8% organiskt per år. Har varit det historiska. Och till det lägger vi ungefär lika mycket i förvärvad tillväxt. De senaste 2 åren har vi gjort flera och ganska stora förvärv. Och här ser ni några exempel på dem. Jag kan nämna några. Healthcare 21, till exempel baserat i Irland. Vårt största förvärv. En väldigt stark organisation med en väldigt bred produktportfölj. Och hjälpte oss att expandera ut i Europa inom medicinteknik på ett väldigt starkt sätt. Och vi är också glada att kunna göra vissa tilläggsförvärv till den nya plattformen som Healthcare 21 innebär. Så vi gjorde ett förvärv av O'Flynn under 2022 som vi kan lägga till plattformen som Healthcare 21 har. Det är ett exempel på den typen av förvärv vi gillar att göra. MBA, jag kom faktiskt därifrån idag. Besökte vårt dotterbolag i Spanien, väldigt duktiga inom avancerad kirurgi. Och de har en fantastisk serviceinnehåll som de erbjuder kunder. Både att hjälpa till vid operationer men också utbilda kirurger i specifika procedurer. Och lite samma kan man säga att Fisher Medical i Danmark är. Mindre bolag men har samma approach. Väldigt avancerade produkter och ett mycket starkt serviceinnehåll.
Här kan man se att vi har gjort mycket förvärv inom medicinteknik och det har varit en medveten strategi för att bygga upp det bolaget och den delen av bolaget. Men vi har också gjort förvärv nyligen inom LabTech, så BioCat och BioConnect, som i hög grad riktar sig mot forskning, både akademisk och inom läkemedelsindustrin. Det senaste förvärvet vi gjorde var Gicolab, som det slutfördes under tredje kvartalet. Och det är också ett tilläggsförvärv som vi kopplar på en befintlig verksamhet. Ytterligare ett bra exempel på den typen av förvärv vi gör. Så under 2021 och 2022 tillkom, som ni kan se, väldigt många nya verksamheter. Så totalt kan man säga att efter de här förvärven så omsätter vi ungefär 9 miljarder idag. Och har en EBITDA på ungefär 1,4 miljarder. 85 rörelsedrivande dotterbolag och över 2000 anställda. Det här har lett till en väldigt stark tillväxt kombinerat av organisk och förvärvad. Så som ni kan se så hade vi fördubblat storleken på bolaget mellan 2016 och 2019. Och återigen fördubblat mellan 19 och 21. Och under den här tiden, 19 till 21, så mer än tredubblade vi också lönsamheten. Så en väldigt stark historik av tillväxt som vi tänker fortsätta med. En liten summering av det tredje kvartalet. Vi växte under tredje kvartalet med 14%, så hade en omsättning på 2,1 miljarder. Covid-försäljningen minskade som väntat naturligtvis. Och det har varit en stark drivkraft för oss under många månader och kvartal. Och det har vi naturligtvis insett att den kommer att klinga av, vilket den också gör. Intressant här att se då att vi har ju investerat mycket av de pengar som vi kunde tjäna under covid-pandemin i tillväxt för framtiden. Och det har vi gjort framförallt inom medtech. Så att här kan man se på den här bilden, den under bilden, att det tapp som vi hade i LabTech på grund av att covid-försäljningen försvann, det kunde vi mer än kompensera med förvärv inom medtech. Så bolaget har på ett fint sätt för det första hanterat de kundbehov som uppstod under covid och sedan investerat för att gå starka efter covid också. Så om man summerar var vi står idag så är det ett nytt och starkare AddLife. Vi har väldigt starka kassaflöden som genererats under covid och det har vi investerat för framtida tillväxt. Nu har vi en balans mellan medtech och labtech som är ungefär lika stora affärsområden. Och vi har tagit avgörande steg ut i Europa från att ha varit en skandinavisk aktör är vi nu en fullfredad europeisk. Och med det har vi också tillgång till många fler marknader och kundsegment och det öppnar upp väldigt många nya möjligheter för oss. Med den här europeiska närvaron så blir vi också en väldigt intressant partner både för kunder och stora leverantörer. Det finns egentligen ingen som har den räckvidden över Europa som vi idag har. Om man tittar på marknadssituationen så är den väldigt föränderlig, men det ger också väldigt stora möjligheter för oss. Vi ser att det finns naturligtvis en ekonomisk och politisk osäkerhet, men samtidigt så är sjukvård och forskning prioriterat i de flesta länderna, även om konjunkturen viker. Så vi ser ett fortsatt väldigt starkt vårdbehov och det ger oss möjligheter till stabila och växande intäkter. Samtidigt så känner säkert många av er till att det är brist på vårdpersonal i Sverige och i princip alla länder i Europa. Det här gör att den vårdskuld som har byggts upp, det behov av operationer som har satts på vänt under covid-perioden, där finns ett stort behov att återta det. Det här kommer att ske under en tid, men det kommer inte gå väldigt fort för att sjukvården brottas med bemanningsproblem. Men där kan vi hjälpa vården med dels de tjänster som vi erbjuder, men också produktivitetshöjande produkter. Så här kan vi vara en del av att hjälpa vården att hantera den här vårdskulden som finns. Vi ser också naturligtvis att digitalisering och nya teknologier har varit en stark trend under lång tid. Pandemin och den här personalbristen ser vi kommer att göra att vården blir mer öppen för nya lösningar. Och där kan vi hjälpa till. I kombination ofta av digitala lösningar, produkter och tjänster.
Och slutligen hållbarhet, som naturligtvis är högt på agendan för oss alla nu för tiden. Från kunder, och från anställda, från investerare och från samhället som helhet. Här kan vi som svenskt bolag gå i bräschen lite grann ute i Europa och positionera oss som en hållbar partner i upphandlingar och annat. Plus att vi hela tiden utvecklar nya produkter som har en hållbar profil. Vi har till exempel nyligen lanserat nya bandageprodukter som är gjorda av bambufiber istället för bomull. Som har en bättre ekologisk profil och även bättre för patienten. Så det är en marknadssituation som har en hel del utmaningar. Men för oss som bolag skapar det faktiskt flest möjligheter, skulle jag säga. Så hur ska man se då på AddLife som en investering? Ja, vi är ju aktiva i en väldigt attraktiv och icke-cyklisk marknad. Vi ser att behovet för vård kommer fortsätta även om konjunkturen viker. Och forskning inom det medicinska området kommer också fortsätta att vara ett prioriterat område. Vi ser att marknaden växer, stött av många makrotrender, åldrande population, fler kroniska sjukdomar och sådana saker. Vi ser att vi har en stor andel av återkommande intäkter, upphandlingar och förbrukningsvaror. Och vi har ett starkt kassaflöde för att finansiera tillväxt för framtiden. Vi är aktiva i nischer och här har vi ofta starka positioner i de nischerna. Och med det har vi också en möjlighet att påverka prissättning. Vi har en tydlig strategi för att skapa ytterligare tillväxt och det är det vi kommer leverera på här framöver. Så, nu ska vi runda av. Jag ser att jag är lite över tiden. Men de prioriteringarna som vi som i organisationen har idag, det är att samverkan mellan alla de nya bolag som har kommit till inom gruppen. Och hur kan vi hitta möjligheter att sälja produkter som vi tillverkar via alla våra nya kanaler. Samarbeten mellan bolagen för att bli ännu bättre och tillsammans hitta nya leverantörer. Vi satsar på organisk tillväxt. Vi satsar på lönsamhetsförbättringar och kassaflöde. Vi ska jobba med att minska skuldsättningen något. Och vi jobbar aktivt med att utveckla vår pipeline för framtida förvärv. Hållbarhet är som för alla bolag en mycket central fråga. Och här har vi gjort en hel del väldigt aktiva val. Vi utvecklar vår strategi så att vi kan välja de segment och marknader vi vill växa i. Och slutligen så utvecklar vi arbetssätt och vår organisation för att kunna fördubbla verksamheten igen, precis som vi gjort två gånger tidigare sedan vi lanserades 2016. Så det var min presentation. Tack jättemycket för den fina presentationen, Fredrik. Och du firar ju snart 3 månader som vd på AddLife. Ja, det stämmer bra. Berätta, hur har första tiden varit? Ja, det har varit intensivt såklart, men det är fantastiskt roligt. Det är ett otroligt fint bolag, jättestark kultur, väldigt passionerade medarbetare. Och jag har lagt mycket tid på att resa runt och träffa bolagen. Mm. Och även har vi ordnat möten på olika ställen. Och de senaste veckorna har jag träffat mer än 40 av våra bolag. Så du har gjort väldigt många bolag i koncernen. Ja, vi har många, väldigt många. Men det är väldigt kul att se hur välfungerande de är, alla bolagen. Och hur passionerade teamen är. Och hur vi hela tiden hjälper vården att utvecklas. Ja, men vad härligt. Men en lite tråkigare sak är ju att vi befinner oss i ett ganska tråkigt makroekonomiskt läge. Räntorna och vi håller på att gå in i en lågkonjunktur. Hur hanterar ni det här och vad gör ni för att parera de här effekterna? Ja, det stämmer att vi går in i en sämre konjunkturläge. Men för oss så påverkas vi faktiskt inte så mycket av det. För att vård är något som ständigt finns ett behov av och det prioriteras i de flesta länder. Så att vi ser inte att behovet eller efterfrågan minskar. Mm. Så att ur det perspektivet så är vi mycket väl positionerade även för en lågkonjunktur, skulle jag säga. Däremot så har ju ni även som resten av världen sett höjda priser från leverantörer. Hur hanterar ni de frågorna? Ja, det stämmer. Det är klart. Vi ser ökade priser från våra leverantörer, så är det. Det är någonting som vi hela tiden hanterar i termer av förhandling med dem också. Man behöver inte alltid acceptera prishöjningarna. Och sen naturligtvis så jobbar vi ständigt med vår effektivitet i vår egen organisation. Det är en del av vår starka kultur och vårt affärsmannaskap. Och sen naturligtvis så har vi diskussioner med våra kunder.
hur vi kan höja priserna så att parera. Hur går de diskussionerna? Hur tas det emot? Det är väldigt många diskussioner, men generellt kan man säga att de går bra. För att kunderna, de ser det värde vi skapar och det vi hjälper till med inom vård och forskning. Så de ser värdet vi bidrar med och de förstår ju situationen också. De ser ju själva vad som händer och inflation och sånt. Vissa av våra avtal har klausuler för det här, inflationsklausuler till exempel. Vissa inte, så då får man förhandla om helt enkelt. Men du Fredrik, vad skulle du säga är den största utmaningen som ni står inför som bolag då? Ja, bra fråga. Ja, vi har positiva utmaningar på så vis att nu har vi växt bolaget väldigt kraftigt. Och med det kommer en stor mängd nya möjligheter. Och vilka segment vill vi växa i? Vilka länder vill vi växa i? Och det jobbar vi med nu intensivt för att prioritera helt enkelt. Vad vill vi växa och hur vill vi utveckla bolaget vidare? Det är ett trevligt problem att ha. Jag ser att vi fått in en tittarfråga också, så jag vill passa på att lyfta in den. Mm. De undrar hur ni ser på er skuldsättning och räntan som bara fortsätter uppåt. Ja, så är det ju. Räntan fortsätter uppåt. Och det är ingenting vi är direkt oroliga över. Vi har väldigt goda bankrelationer. Vi har långsiktiga banklån som vi finansierar oss med. Vi ser naturligtvis att skuldsättningen är något högre än vad vi skulle föredra. Så vi kommer i närtid att jobba med att betala ner den lite grann. Men vi ser inte att det förändrar vår inriktning i stort, utan vi kommer fortsätta med förvärv även framöver. Tack. Och i Q3-rapporten så skrev du att ni håller på och undersöker bästa vägen framåt för ert bolag. Kan du berätta lite mer om de här tankarna? Ja, men det är just det som jag nämnde tidigare, att vi måste välja vilka segment och geografier vi vill prioritera. Vi har väldigt många möjligheter framför oss och vi måste välja. Så det ska vi naturligtvis lägga lite tid och kraft på. Så det är egentligen det som är det stora valet vi har. Du nämnde ju där att ni ska prioritera nu att växa organiskt. Betyder det att det kommer att vara slut på förvärv? Nej då. Vi har varit ganska duktiga på att växa organiskt. Som jag nämnde tidigare så har vi växt med cirka 7% historiskt. Och det tror vi att vi kan fortsätta med. Nu har vi ännu fler möjligheter att växa organiskt givet med alla nya förvärv och även samarbetsmöjligheter mellan förvärven. Eller mellan de olika förvärvade bolagen. Så det finns mycket möjligheter där. Vi kommer fortsätta att göra förvärv också. Det är en kombination av organisk tillväxt och förvärvad tillväxt vi vill se. Hur ser ett drömförvärv ut? Kan du måla upp en bild? Vi har gjort många fina förvärv. Jag besökte just ett MBA i Spanien. Fantastiskt fint bolag. I närtid skulle jag säga att vi gärna vill se bolag som vi kan lägga till några av de plattformar som vi nyligen har köpt. Ja, till exempel MBA i Spanien eller Healthcare 21 eller några andra av våra framgångsrika, lite större bolag vill vi gärna göra förvärv för att stärka upp dem ännu mer. Men ni har ju förvärvat ganska många bolag. Hur har det gått med integrationen av de här bolagen? Hur har den processen sett ut? Det har gått bra generellt. Vi kan säga så här, vi integrerar inte bolagen speciellt hårt, utan vi vill att bolagen ska fortsätta att drivas på det sätt som de framgångsrikt har gjort innan de kom in under AddLifes paraply. Så det är ingen stor integration. Vi hjälper bolagen, vi utbildar bolagen i vissa affärsprinciper och sådana saker. Men integrationen har inget självändamål, utan bolagen kör på det sätt de har gjort och med det starka ägarskap som de har i sina bolag. Ett intressant område som ni håller på med är ju homecare. Ja. Vi blir ju allt fler äldre, vilket är positivt såklart. Men vad tror du om marknadspotentialen där och framtidsutsikterna? Ja, det tror vi mycket på det området. För att det är ju samma situation i hela västvärlden egentligen. Att man får en ökad andel äldre och framförallt personer över 80 har ju ofta ett starkare behov av support i hemmet. Och det är klart att det kan vara en stor kostnad för samhället att hantera det här. Och vi kan erbjuda ett antal produkter, eller en hel portfölj egentligen, som faktiskt löser det här problemet. Det går inte att bara att sälja en lösning eller en produkt. Och det i sig själv löser inte problemet. Men har man portföljen och den bredd som vi har, så kan vi faktiskt
möjliggöra för människor att leva hemma med hög livskvalitet under längre tid. Så här ser vi en tillväxt och vi ser också att teknologin möjliggör mycket nytt. Plus det nytänkande som kommer efter pandemin och kanske också drivet av den ekonomiska situation vi har, att man tvingas tänka lite nytt. Mm. Och det tror jag att vi, där kan vi hjälpa till. Kul. Vi har fått en till tittarfråga som vi passar på att lyfta. Ni nämnde att ni är ett distributionsföretag. Hur arbetar ni för att optimera supply chain management? Ja, vi är i hög grad ett distribuerande bolag. Så vi, för oss är det naturligtvis jätteviktigt att på ett effektivt sätt kunna leverera produkter till kund. Och det gör vi ofta med att ha lager relativt nära kunden. Så att vi är ofta kända för att vara väldigt snabba i våra leveranser och att kunna leverera de produkter som kunden behöver precis när de behöver den. Och det är väldigt viktigt, för att kan vi inte leverera så kan det innebära att en operation måste ställas in till exempel, och det vill vi verkligen inte. Så att vi har ett väldigt effektivt sätt att hantera det. Fokuserar ni mest på just nu då i bolaget då? Ja, det som jag nämnde tidigare, att det är strategiutvecklingen, att välja hur vi vill växa framöver. Och så är det naturligtvis att ta hand om de nya bolagen på bästa sätt. Att de kommer in i vår struktur och utvecklas på ett fint sätt. Som alltid fokuserar vi mycket på att effektivisera bolagen. Vi tittar på kassaflöde, vi tittar på lönsamhet, vi tittar på väldigt aktivt med prissättning och produktmix. Det är några av de styrkor vi har som bolag med de rutiner vi har. Det är mycket frågor i livechatten, så jag passar på att ta en till. Ja, kör. Då frågar de, ser ni en prispress i USA då det varit tal om höga priser på hjälpmedel? Ja, vi ser prispress, men i USA är vi faktiskt, har vi väldigt, väldigt begränsad närvaro. Så att, men situationen är nog samma. Vi ser att priserna går upp på produkterna och det måste vi naturligtvis hantera, och vi har därför en dialog med kund. Och normalt sett så brukar vi hitta lösningar så att vi kan hantera. Är USA en marknad ni vill ta in på mer? Vi har ingen sån plan, men det är klart att vi utesluter ingenting. Just nu så tror vi att vi har en väldigt stor potential att växa vidare i Europa. Men det är klart, på lite sikt så kan man titta på det. Tack så jättemycket Fredrik för att du kom hit idag och presenterade bolaget. Och tack till er där hemma för att ni tittar på oss. Vi är alldeles strax tillbaka och då har vi Light Air här i studion.